Hej och välkomna till min Lundhag-serie. Just nu står jag utanför Flammans skafferi. Jag har inte så superkoll på vad det är. Men det är någon som heter Lena som jobbar här inne, eller som äger restaurangen. Och jag vet att de jobbar mycket med naturliga råvaror och sånt. Så att jag ska verkligen springa in hit och sen träffa Lena och få höra vad hon har att säga. Sen tror jag vi ska laga mat ute i naturen också. Så det kommer bli väldigt spännande. Så att vi går in. Då var vi framme. Hallå! Tjena! Välkommen! Får du kanske Jönsson. Hur är läget? Jo, bara fint. Härligt. Trevligt. Tack att jag får komma hit. Ja, men kom in. Ja. Spännande. Mitt namn är Lena Flaten och jag är född och uppvuxen i Norge. Jag flyttade till Sverige på sent 80-tal och har sedan dess bott här och driver idag Flammans skafferi. Vi använder oss av råvaror som finns runt omkring oss. Vi skördar det mesta själva och vi jobbar med nära relationer till våra råvaruproducenter. Vad fint ställe. Tack så mycket. Ja, här har vi lite av våra kryddor här som är sånt som vi plockar under året. Och det här har ni plockat själva då? Ja, det är vi personalen. Sen har vi några utav våra, vi har några som plockar vissa svampar och sånt där till oss som inte finns här. Okej. Det mesta är ju fjällväxter. Ja. Som är, och det här är ju gamla medicinala växter egentligen. Okej. Som vi använder till att krydda våran mat då. Som kanske gör att det smakar, som vi brukar säga, förmedla smak av en plats. Det här, jag är väldigt spänd på, för vi ska laga mat sen utomhus. Ja. Vi ska ta med oss lite utav de här kryddorna. Ja. Så tar vi med oss lite fjällfisk och lite goda grejer och så ska vi dra ut på fjället sen. Hur mycket av det här tror jag att jag någonsin har haft i min mun? Det lär inte vara mycket. Jag tänker mig björnskott har jag nog aldrig käkat. Nej. Fast jo, det har jag nog gjort för jag vet att det är syrligt så jag har nog tagit något. Så. Och du har säkert smakat på granskott också. Du tror jag har gjort det? Ja, det kanske. tror jag. Men den här frukten ser eller det är ingen frukt, det är en växt. Nej, det är ju liksom det är en liten blomma. Rödklöver. Ja, precis. Okej, då... Men Roar kan jag berätta om den här grisen samtidigt här nu, för det är gris ifrån hans, där han är på fäboden på sommaren. Så det är din gris? Eller det var din gris? Ja. Kan vi säga. Spännande. Då kör vi. Vi måste ju skåla nästan. Ja, precis. Det måste jag göra. Okej. Sådär. Ja. En skål. Chip. Oj. Vad mycket smak. Shit. Vilken sälta i det här. Vi måste smaka det här, grabbar. Med allting som vi serverar här, då har vi liksom, om inte vi plockar det och skördar det själva, så har vi nära relationer med dem som vi handlar ifrån. Så vi känner liksom slaktaren och vi känner fiskaren, odlaren och så vidare. Så att på det viset kan vi också påverka till att djuren ska få det bättre. Vi betalar ju det som bonden vill ha betalt. Och då kan ju han också ha bra förutsättningar på sina djur. Ni måste smaka det här, grabbar. Det här var jättegott. Vad gott det var. Det här blir nästan lite min frukost. Jag är nästan tårögd av att den var så god. Oj. Vad trevligt. Man kan ha det, va? Jäklar. Ja. Verkligen. Alltså något jag älskar extremt mycket, det är ju så här, alltså, att småäta lite från kylskåpet. Ta en liten oliv, kanske en liten ostbiten och så det här. Det är så här man gör. Exakt som man ska göra. Och så sen är det här blå ädel ifrån Skärvången. Okej, det här kan bli extremt spännande. Och så måste du ta lite äppel. Ja, men det har jag under. Yes. Jag måste först bara smaka bara den här faktiskt. Den är så krämig och god. Den är stygg alltså. Riktigt stygg ost. Snygg är den. Snygg och inte stygg alltså, det kan jag säga. Jag skulle vilja bara ha ett helt matprogram. Efter gott snack och gott käk så drog Lena och hämtade skoten och förberedde resan upp till fjället. Och efter en kopp kaffe så var jag redo att bege mig. Sådär då! Tjena! Hej, är du redo? Jag är mer än redo. Absolut. Då kör vi. Ja, absolut. Då kör vi upp till fjället.
Sådär då. Då kör vi. Nu har vi lite tur med solen här. Titta Ja, fram. faktiskt. Exakt, nu har du förberett massa här va? Jajamän. jäklar. Ska jag börja med elden då kanske? Ja, Ja, det tycker jag. Har du gjort upp eld förut? ja någon gång. Ja, men vad bra. I Minecraft. Yes. Så gjorde jag upp någon eld vet jag. Jag kan visa dig ett litet trix. Ja. Nu blåser det mycket här ute. Och då är det kommer det vara jättesvårt för dig att få eld här. Ja. Men om man bygger en sån här lite, du vet nästan som när man, vi tar bort det här, så. Och så lägger vi med barken inåt. Och det är den som tar eld. Okej. Och så kan vi lägga det här, allt som kan ta liksom eld. Så, Och så barkar inåt ja. ja precis. Så det, alltså, kolla här. Det krävdes bara, än så länge bara en tändsticka och det ser ut som att det tas jättebra. Marcus hade varit stolt, kan jag säga. Du kan ju hämta den där fisken. Okej. Ja, Ska jag köra hela stekpannan eller bara firren? här, bara fyren. Vad här? Yes. Vad är det här för fisk då? Det här är en öring. En öring? Yes. Sen så kör vi på med grönsakerna och Ja. potatisen. Jag fixar lite med elden så inte det ryker så mycket så länge. Ja, det är bra. Ser Och man så om sen ska vi ta bakplåtspappret där och folien. Vi ska göra någon slags hölja till det här då, antar jag. Vi ska göra ett paket. Ett paket? Ja. Det är julafton. Nästan som att vi liksom slår in paket liksom. Det känns nästan som att det skulle kunna vara julafton. Med tanke på det här vädret. Då tar vi lite potatis. Du kan bara göra, du bara följer på mig. Jag följer efter här. det bara. Yes. Potatis är ju gott liksom. Och den här potatisen nu har ju liksom vi också förpreppat. Så den är ju liksom klar. Ja, kryddor och grejer redan. Jajamän, den är, så alldeles är klar. Vi gör det så enkelt som möjligt. Så känner jag liksom, du ligger lite efter här. Du har gjort det några gånger innan. Så Det sådär, blir men så. vi har, jag tycker det är ganska fint. Jag tycker det är Båda väldigt fina. fint faktiskt. Eller Ja, hur? väldigt. Kolla Så. vilka färger. Jag tycker det är väldigt Exakt. vackert. Öring här då. Ifrån våra nära sjöar här. Krokfångad. Vi har en pensionär som krokfångar fisk till oss. Sådär. Ser du? Benen Ja. sitter kvar där. Kan man käka det här rätt nu? Jajamän, nu kan ni käka. Ta en liten bit. Ja, såklart. Det är ju superviktigt att smaka på grejerna hela tiden liksom. Väldigt rökig-god. Mm. Fatta om det här var så de gjorde Subway-mackor. Ja, men De exakt. stod och... Då hade det varit lite dyrare kan jag tänka mig. Ja, det är lite mer jobb som ligger bakom. Ja. Nu ska vi rulla ihop den här Yes, men räkglaset. först det viktigaste av allt. Smör. Är det här smör? Det här är smör. Jag tyckte nästan det såg ut som potatismos. Trodde jag det var. Ja, det här är hemgjord smör. Ja. Ser du? Ja, det ser Yes, onekligen annorlunda ut. Exakt. Och här ser man liksom, det här har vi gjort på syrad grädde. Okej. Så du kan bara ta hur mycket du vill ha. Ja, jag älskar Jag gillar smör. ju smör. Ja, jag med. Ja. Så då jag kanske härmar dig då, så tar jag lite till. Ja, alltså det är ju, man ska inte snåla på det här liksom. Nej, Potatis, smör, fisk, svamp. Ja, det här kommer bli grymt. eller hur? Viker vi ihop Ja. och så gör vi liksom som en sån här sorts, vad ska jag säga det? Inbakad pizza kanske? Ja, en calzone. Calzone. Viker vi ihop så här. Så, och så från den här sidan så måste vi vika inåt. För annars rinner ju det här goda smöret ut. Ja, inåt tror jag. Ja, och så får vi ihop det så där. Liksom när de är så här gråa, då är de som kol. Förstår. Nej, det är lite så där. Det blåser liksom från alla kanter. Oj, hunden. Oj, hunden. Perfekt. Sådär ja. Och så får vi liksom vända på de här lite nu och då. Okej. Då har vi varmrätten Ja. klar. Och hur länge ska den här ligga här då? Ja, det beror väl lite på hur varmt det är, men säg 20 minuter kanske. Okej. Ja. Medan vi väntade på varmrätten så började vi göra efterrätten. En chokladkaka med massa goda grejer i sig.
Oj, oj, oj. Lägger vi den här så länge. Kolla in. Jag är så extremt nyfiken på det här nu. Och extremt hungrig. Men du har ju liksom varit delaktig. Ja. Då smakar ju maten mycket bättre också. Verkligen. Ja. Och sen ute i den här naturen. Och med dig också. Ja, du är snäll. Då hugger jag in. Ja, varsågod. Smaklig måltid. Detsamma. Det är bra med så här gaffelmat också liksom när man är... Ja, jag är nöjd. Ja, jag med. Wow. Vilka smaker. Jag måste nästan tänka efter för det är nästan smaker som jag inte har känt förut. Väldigt mycket smaker. Kul. Ja. Krydda med älgkött. Vad tycker du om det då? Det var perfekt. Bra idé. Tycker jag. Men Lena, jag tänker så här. Eftersom du kör ju allt från naturen och det är verkligen men det är supernyttigt och bra för miljön också antar jag. Vad tycker du om allt annat? Alltså så hur matindustrin ser ut generellt? Den är ganska sjuk. Kul att du frågar det där. För jag brukar säga så här, man kan ju aldrig slåss emot industrin. Nej. Men du kan alltid gå bredvid och erbjuda någonting annat. Så kunden och gästen kan välja själv. För precis per idag så är det ju mer att industrin styr ju vad vi äter och vad vi handlar överhuvudtaget. Men desto starkare vi blir och kan visa upp vad som finns runt omkring och vad som är bra för oss och för att vi ska kunna liksom, för att våra bönder ska kunna finnas kvar och så vidare. Så desto mer vi visar upp det, desto starkare blir vi ju. Visa en annan väg. Ja. Ja, men så att det finns någonting att välja på. När du går på affären nu så finns ju inte de här grejerna att välja på liksom. Nej. Fast det ska det ju tycker jag. Jag kan säga så här. Om jag hade bott här hade jag varit stamgäst hos dig. Kul. Jag hade nog kommit varje öppna tid. Roligt också att vädret kommer verkligen och går. Ena sekunden var det sol och nu så nu är snöar det. bara här också. Så där då. Nu har vi ätit. Men det saknas en grej. Ja. Det är det vi har hållit på och kokat upp här tänkte jag säga. Men det har vi inte gjort. Vi har bakat det. Ja, det har vi gjort. Det är den här chokladbrownien med den här karamelliserade äpplet, kvannen, älgörten. Kommer lägga sig som bomull i magen. Ja. Jag tror vi toppar den med lite hjortron, syrad grädde och kokkaffe. Tar vi bara och hugger in. Liksom. Det tycker jag. Hjortron, Ja. skogens guld, sen lingon. Ja. Det är liksom, jag tror jag använder lingon på det mesta i min mat. Här har vi Det är grädden. liksom, ja, det här är så här syrad grädde. Syrad grädde. Kolla in. Skål. Skål. Ja, gott. Du tar lite till. Du behöver ju det nu. Den hade ett litet crust på sig också. Men Lena, om man vill följa din resa då och hålla koll på vad du håller på med. Vad ska man följa dig på sociala medier och sånt? Ja, liksom själva restaurangen, det är ju på Flammans skafferi på Facebook. Där ligger det ju, där uppdaterar vi hela tiden vad som händer. Och sen vardagen ska man ju följa. Ja, men man vill följa dig tänker jag. Ja, då följer man, och det är ju min vardag och restaurangens vardag, det är ju samma. Så då följer man mig på Lena_Flaten på Instagram. Okej, ja. Och där, i stories där mest då, eftersom att det är där som den här dagen kan man också följa. Där, vissa delar. Skål! Skål! Vi lägger det ner i beskrivningen också så kan ni gå in och så finns allting där som folk kan följa. Ja. Jag kan ju bara ge dig en stor kram. Nu har blivit så bra kompisar här. Ja, det Jag gör tycker vi. du förtjänar en kram. Tack så jättemycket Tack detsamma! för att jag fått följa med i den här smakupplevelsen som har varit. Ja men du, tack för att ni kom. Kul att visa upp hur jag bor. Ja. Och my backyard som vi brukar säga. Ja, verkligen. Så, och tusen tack till er som har kollat också. Och väldigt stort tack till Lundhags som gjort det här möjligt. Jag har varit varm hela tiden kan jag säga. Så att, ha det bra så ses vi nästa avsnitt. Puss på er!